välkomna till ännu en snabbtitt här på powergamer.se med Anders Sandberg och Daniel Gren. Tjenare Daniel. Tjena, det spelet känner jag igen. Det förstår jag att du gör. Du spelade kanske det när det var nytt back in the days 2010. Oj, det var ett tag sedan. Verkligen. Och det som ni har sagt, han ser där i titeln Heavy Rain. Det regnar tungt ute i detta ja, spelet. Ja, precis. Konstant i hela spelet. Heavy Rain är ju... Det är lika bra att säga det. Det är David Cage magnum opus. Det är liksom, det här är det absolut bästa han och Quantic Dreams studion har liksom producerat till dagens dato. Mm. Det var många som hoppades på Beyond Two Souls, men det är inte i närheten av samma, alltså, kvalitet och innehåll som finns här liksom i Heavy Rain. That's gotta be able to help. Nej. Det jag gör nu konkret, för er som inte har spelat Heavy Rain, det är att man kontrollerar den här karaktären då som heter Shelby och han är en privatdetektiv och man kan lyssna på hans inre tankar och man kan även interagera med andra karaktärer då. Mm. Och ja, precis, allting man interagerar med gör man via knappinputs. Mm. Det är lite så det här spelet är uppbyggt. Jag kommer ihåg den här det som händer där uppe. Mm. Det kan bli lite olika utfall på det, va? Det kan ju det. Och det är också en av anledningarna till varför det här är så mycket bättre än Beyond. Och du får ursäkta ifall jag kommer jämföra dessa två, men det är för att de är snarlika men ändå oså olika. Det är de. Fast jag tycker att det här spelet passar bättre i den här formen av mekanik. Ja, jag håller med dig 100%. Och det är nämligen så att den korta förklaringen är att valen som du gör i det här spelet, som du sa, de har olika utfall. Mm. Och de har väldigt meningsfulla och utfall av enorm magnitud som förändrar jättemycket ända fram till endgame liksom, när man närmar sig slutsekvenserna i spelet. Ja. Oj. Så det här är liksom det här är ett spel där dina val faktiskt får en ganska rejäl påverkan på liksom vad som händer i handlingen. Visst, allt man gör har ju liksom en konsekvens. Ja, och hela handlingen, visst, den drivs fram till en specifik punkt och liksom till, alltså, så här, nyckelelement. Det ska vi inte komma undan med, för det är liksom det är de sakerna som utvecklarna vill visa, som liksom de känner har stor mening i spelet. Ja. Men vägarna dit liksom kan ju variera. Precis. Actually, I'm not a customer. Det känns som att jag spelade rätt igår. Nu när jag ser denna scenen just. What you want, a freebie? Is that it? My name is Scott Shelby. I'm a private detective. The families of the victims of the Origami Killer asked me to investigate the murders. I came here just to ask. Okay, liksom. Jag kan ju bara, alltså, dra lite snabbt konkret liksom. Det är ju som sagt, det här är ju Heavy Rain fast till PS4 ska tilläggas. Så det är ju liksom en ny upphottad remaster av Heavy Rain som släpps nu i samband med ny releasen av Beyond Two Souls. Beyond Two Souls släpptes i november till PS4. Det var ursprungligen till PS3. Ja. Men nu släpps de här två titlarna i ett dubbelpack. Eller ensam som fristående, ifall man vill liksom ha det alternativet. Är det både retail och digitalt, eller? Jag vet endast om den digitala versionen. Ja. Kan vara så att det finns retail också, men det vet jag. Har du någon prisuppgift på dessa verk? Svår fråga. Jag har inte meningen. Alltså, Du kan inte ställa sådana frågor. Vi får ju allt sånt här gratis. Ja. Men det jag skulle komma in på snabbt bara, det är liksom lite det konkreta som jag har liksom fått i bipackseden. Det är liksom, nu är det istället 1080p istället för 720p. Ja. När det kommer till grafiken.
Shadow Maps innan var 8, nu är det 12. Har ingen aning vad det betyder för mig. Nej. För jag är inte bra på sånt tekniskt mumbo jumbo. Mumbo jumbo, ja. Enabled multi-threaded rendering. Ja, det är säkert bra. Jag kan inte ens det på svenska. Added post-process, HDAO och MSAA. Och slutligen improved lightning for scenes and objects. Bättre ljus då, antar jag. Bättre ljuseffekter. Det låter toppen. Så det är liksom det som är förändrat mest är ju tekniska saker. Ja. Och samtidigt gör inte det så mycket heller, för att jag har ju liksom spelat igenom hela spelet nu igen, och det här är ju liksom handlingen och karaktärerna och det som driver hela den här historien framåt i Heavy Rain. Det, jag upplever det fortfarande än idag att det har lika stor påverkan som det hade 2010. Och det här, jag ska ärligt säga att det är bara när det släpptes 2010 så spelade jag igenom det en eller två gånger. Sen har jag inte rört det mer. Så det här är första gången på 6 år som jag liksom spelar, och det, och du får fortfarande samma känslor. Ja. Och det är ett bra betyg. Det säger ju någonting om hur, alltså hur, hur på något sätt odödlig historien i Heavy Rain är. Mm. Ja, precis. För det är ju ändå där fokuset ligger. Det ligger inte på senaste tekniken och sådant tjafs. Nej, nej, nej. Alltså det här är ett spel som du spelar för historien och upplevelsen. I didn't learn squat. Well, precis. Spelmekaniken är bara verktyget för att ta dig från början. Ja, och det ska vi vara ärliga med också. Så ifall du som spelare som tittar på den här videon just nu känner att spelmekanik det är någonting som det måste vara AO för dig, då kanske inte detta spelet nödvändigtvis är för dig. Och det är lika bra att vi är ärliga med det från början, för det här är inte ett spel för alla. Men om du istället vill ha en liksom spelupplevelse eller en underhållningsupplevelse som bjuder dig på en berg- och dalbana av känslor och händelser och intressanta och levande karaktärer, då, då är det här ett solklart val. Han har astma. Sånt är jobbigt, har jag förstått. Mm. Ja, för mig, när jag spelade det så blev det mer handgemäng där inne. Shh. Oj. Kommer till det. Jo. Ja, just det. Just det. Mm. Just det. Ja. Just det. Han är ett skum. Mm. Och jag är en gentleman. What do you want, asshole? Oj. Trevligt. Nu blir det åka av, Daniel. Mm. Mm. Nu ska jag vara tyst och fokusera mig. Så du får prata med tittarna. Det ska bli intressant att se. Det gäller ju att träffa... Oj, nu missade Anders här, såg jag. Förlåt, du skulle prata. Ja. Spelet består ju inte mycket sådana här quick times. Men det passar väldigt bra i den här typen av spel. Skulle jag vilja påstå. Jag blir faktiskt uppe i varv av detta. Nu är det snart över. Oh, det här är jobbigt. Kom igen nu, Anders. Fixa detta. Oj, oj. Aj. Han är ganska... Ge dig! Limber ändå, den gubben man spelar. Ja, det vill jag säga snabbt. Det är inte bara gubben du spelar. Du växlar mellan spelets karaktärer. Mm. Viktigt att poängtera.
Hela spelet utspelas ur olika karaktärers synvinkel. Slumt. See you again, asshole. Heavy Rain, Anders, ute nu igen. Ja. På PlayStation 4. Precis lika bra som det var sist. Om inte bättre. Ja. Recension finns att beskåda inom kort på. Ja. Powergamer.se. Finns ute nu. Läs, njut. Tack för att ni har kollat. Tack Anders Sandberg för att du ville spela. Jag var så lite. Och tack för att ni har tittat på powergamer.se.